vinka till mamma. Mamma. Mamma då hoppa på. Men mamma ska inte följa med. Det är du och jag. Jag gör lunchen. Vi ska på äventyr. David och pappa äventyr. Jag saknar min mamma. Jag saknar min mamma. Ja, men vi kommer hem till henne sen. Hej David. Jag saknar min mamma. Pirrar den åt? Nej. Det är en pinne, pappa. Ja, pinne. Och stora vågor. Hund då? Jag är så hemma. Jag tänkte åka till Jag var hemma. Jag saknar min mamma. Vill du inte paddla? Nej. Men vi ska ju på äventyr. Jag saknar min mamma. All right. Bra David, det går bra. Det är ingen fara David. Jag hade varit med min mamma.